Nej, okej. Vi ska du ska försöka bli ensam, okej? Och jag ska försöka göra det, okej? Eller, jag hinner ju alla. Jag hinner alla. Men... Vill du gå in i baken av cells? Okej, längst bak. Längst bak i cells. Jag vill inte heller, jag vill inte gå in i cell. Men längst bak i cell jag är, så... Jag är där. Ja, jag kommer. Hej. Kom, kom då. Här är du. Vart går du? Jaha, du tar armor.